med mig allt organiskt material. Ja, det är ju gratis. Skulle du inte kunna gå runt och så? Ska jag gå och fylla lite jag också? Ja, precis. Såklart. Det här är ju det bästa, jag älskar att bygga insektshotell, och särskilt om det är barn som är med, det är så roligt. Och så vänder du mot mig här, så ställer du dig där, och så petar du in det där. Det är en sån här spontan bild, jag tror. Ja, det är lysande, det är jättebra. En gång till. Ja, det blir fint det här, det blir ett bra hotell. Ja, precis. Det är bara för slim. Ska det vara tajt eller? Ja, vi har lite mindre såna här också som vi kan kyla in. Det ska vara såna med hål. Ja, vi kan också borra i efterhand. Vi tar ut skruvdragen bara och kör lite. Det var inga hål i dem. Det blir det liksom det allra sista här.